allihopa. Idag blir det kyckling, nämligen kycklingburgare. Jag kommer göra en friterad kyckling som jag kommer marinera med lite filmjölk och hot sauce. Och den ska vi börja med. Och det här receptet är faktiskt inspirerat från en resa till LA som jag gjorde för några år sedan. Där jag åt en fantastisk kycklingburgare på en matmarknad. Till den här kommer jag ha en fräsch sallad med ganska mycket hetta i också. Med spetskål, lime, jalapeno och massa koriander. Till det här också en dressing på en av mina absoluta favoriter. Den gula curryn som passar så bra till kycklingen. Kommer göra en majonnäs med ganska mycket hackat schalottenlök i också. Som är perfekt till den här. Kycklingen får gärna marinera över natten. Men vet ni vad? Det funkar också med bara 2 minuter om det skulle vara så. Man har tidsnöd. Kycklingen kommer jag sedan vända i ett mjöl som jag smaksätter med både chili flakes och gul curry. Nu gör jag en lök- och currymajonnäs och här vill jag få fram mycket sötma från löken. Så fräs ur den ordentligt tillsammans med curryn. Ni får gärna ta nästan lite färg så man får lite av den här brynta lökkaraktären och att curryn får fräsa med ordentligt. Och sen för att förstärka det ska vi ge lite socker också. Då kan man tänka, blir det här då sött? Ja, det blir det lite grann. Men vi kommer bryta av det med lite rivet skal av lime och lite limesaft. Och sen kommer vi ha en väldigt syrlig sallad av spetskål. Så tillsammans kommer det bli magiskt. Skärver ner färsk jalapeno i den här salladen. Och salladen, den vill jag ha en liksom grön karaktär i. Och du tycker det är godare med en grön chilifrukt. Jalapeno har ju lite den här bäskan som grön paprika har också. Passar väldigt bra ihop med limesaft och koriandern. Och när vi har den här fräscha stinget till den här lite söta currymajonäsen och den feta kycklingen som är friterad. Viktigt med den här kålsalladen är att vi vill krama ur kålen så den blir lite mjuk och lite följsam. Så blir det lätt att applicera på våra kycklingburgare. Jag vill också krama ur lite av den vätskan som kommer rinna ur kålen när jag blandat i salt och socker i och syra i själva blandningen. Men koriandern som ska ner, den tillsätter jag efter att kålsalladen har saftat ur lite grann. Så att inte bladen bara simmar iväg i vätskan. Kycklingen friterar vi, ungefär 170 grader, ganska lagom. Behöver inte vara 180-190 för då kommer den bli förbränd. Den behöver ändå en 5-7 minuter för att bli färdig beroende på hur tjocka de är. Men ha en termometer till hand så kan ni kolla in i temperaturen. Sen ska vi bygga härliga burgare. Då har vi själva brödet och i vanliga fall gillar jag att rosta brödet så man får en grillad karaktär. Men den grillade karaktären, den skulle ta över för mycket av den här friterade känslan. Så nu tycker jag det är gott att bara ha de helt naturella, riktigt mjuka och goda. Och så får man alla de här goda smakerna med den syrliga salladen, den härliga lök- och currymajonnäsen som är lite söt. Det kommer bli grymt gott. Ja, så där har ni den. Vårens godaste burgare. Receptet hittar ni på köket.se och se till att laga det här. Hej!